Det var de som vant ballen fra oss, og så fikk de en hørne på en, og gjorde mål på en andre ball. Vi har jo vært sterke på defensive hørner, så det var jo en veldig besvikelse der. Og så gjør de jo et fantastisk bra mål, men om vi kunne vært mer i press, det må jeg se etter kampen. Men nå, det er vel ikke så mye man får gjort med et sånt goal. Og så gjør de også 3-0 på en andre ball på en hørne. Så vi forlorer jo kampen i første halvlek. Og det er jo, når du møter et så bra lag som Djurgården med så mange ballskikkelige spillere og ligger under 3-0 ved pause, så vet du at det blir veldig, veldig tøft å komme tilbake. Men vi gjorde i hvert fall et forsøk, og vi la om til mer enn 4-3-3 og fikk et 5 på midten, som gjorde at vi kunne ligge vel mer kompakt, men samtidig så kontrollerte jo Djurgården andre halvlek. De har jo gjort det de måtte komme hit for å gjøre, så de gikk vel veldig sjelden i anfall, og de har låg i bra balanse, men vi klarer i hvert fall å gjøre en bedre match i andre halvlek, og så klarer vi faktisk å skape to målsjanser da, i andre halvlek med Sebastian der og Blair, som i hvert fall kunne gitt oss et mål. Men først og fremst er det jo første halvleken som vi forlorer kampen på. Så det var, det var besvikelse at vi ikke klarte å være mer på tårnet i første kvarten og gjøre en match av det. Vi kommer ut veldig bestemt og reelt og sitter ihop. Kommer inn bakom dem og vinner. Vinner bollen högt en hel del gånger. Kalle sätter bra press ihop med Chili och Joel där framme, som gör att de övriga bara kan hänga på. Så vinner bollen bra, och precis som nämndes här också, att vi faktiskt gör mål på två fasta. Mål på fasta nu tror jag 5 senaste matcherna här. Så att det är en viktig del av fotbollen, att ta vara på dem när man skapar hörnor. Sen, som jag sa tidigare, att andra halvlek är väl lite mer avslagen, och det är väl förståeligt att det blir på det viset. Men jag hade gärna sett att vi inte bjöd på omställningar när vi leder en fotbollsmatch. Det känns lite onödigt. Att ska de skapa målchanser så behöver de vara lite skickliga. Vi ska inte bjuda dem på de omställningslägen. Men väldigt bra bortamatch genomförd. Heder till alla som var på planen och bidrog. Per, just det här med fasta situationer och de här hörnorna, vad säger du kring det? Du känns passivt framförallt på första målet. Ja, det var ju passivt på bägge. Så det var ju, det är klart, när du, det ska ju inte ske. Att du kan släppa in en fast situation ser ju i fotboll, där de hoppar högre än det, eller att de är bra på det, eller vad det nu är. Men att du släpper in två mål på en halvlek på akkurat samma situation i en andra ball, det är ju för dåligt. Det är ju inte mer att säga. Det är, på den här nivån så är det gott nog. Och som ni är inne på båda två, just det här att det blev så pass avslaget framförallt i början av den andra halvleken. Vad gjorde du? Vad sa du till grabbarna för att försöka att det inte skulle bli så? I andra halvlek? Mm. Nej, vi gjorde ju om en formation, så vi spelade 4-3-3, en lite sned 4-3-3 i andra halvlek, och så att vi fick 5 man på mittfältet för att liksom bli mer kompakt. Mm. Och så klart vi, och det blev i hvert fall bedre fra vår side, og vi sa jo at vi skulle forsøke å vinne andre halvlek i hvert fall, og at det ikke skulle rinne i vei, at det liksom ble totalt kollaps, og det synes jeg jo at vi klarte å svare opp til. Men det er jo også en kombinasjon med at Djurgården selvfølgelig var nøyd med resultatet, og de spiller jo på resultatet, men så vi klarer i hvert fall å gjøre en match av det i andre omgang, og så har vi jo to bra muligheter som vi burde gjøre i hvert fall, det er jo to ganske så store muligheter. Men det kommer jo alt for sent selvfølgelig, og i første har vi jo ingenting. Så Djurgården vinner jo rettvist, og det er jo det som er skillnaden, at de er veldig bra lag, er effektive. De tar tilvare på målsjanser, og det gjorde jo dem. Og vi klarte jo ikke å skape noen store sjanser i første halvlek. Og vi fikk jo ikke våre før helt på slutten. Så i dag var vi rett og slett ikke gode nok. Den här veckan då, två förluster i Örebro, den här, hur ska du sammanfatta den och hur viktig blir nästa match? Nej, det är ju två olika matcher. Örebro syns att det var väldigt avslagen från vår sida, och det tar det på konton för en tuff match mot Elfsborg, där du liksom tömmer det totalt. Och så är det en tuff resa ner dit. Man ska ju inte skylla på någonting, men det är klart att sitta i buss så länge och både upp och ner gör det tungt. De här är ju väldigt lojala och vi skyller jo ikke på det, og det skal ikke jeg heller gjøre, men det så man at i Örebro så var det en helt annen energi enn mot Elfsborg. Og nå måtte vi jo nesten ha hentet oss inn igjen etter en resa tilbake igjen, så det er jo tatt 2 dager for å komme
att kroppen fungerar. Och du ser ju idag också att man är ju inte helt hundre från start. Så vi måste ju titta över hur vi förbereder oss till kampen. När man bor i Östersund till exempel. Men nu är det som det är, och nu får vi inte spela om den här matchen. Så jag sa till grabbarna att de får... det som är positivt, många kom in och fick spelminuter som inte har fått spel. Sen jag kom hit, vi slapp heldigvis skada, vi fick ingen gula kort, så vi kan träna med full gruppen och in mot Halmstad i alla fall. Att vi måste bara lägga bak oss matchen och så gå på en ny och försöka få en bra träningsvecka och ge 100% igen. Jag kan ställa en fråga till Per Johar. Hur går tankarna inför resten av säsongen? Hur ska jag få vända det här och fixa en kvalplats då, eller fixa kontraktet på nytt? Nej, det handlar om att vinna fotbollmatcher. Det förstår ju alla. Och det är klart, det mindre man inte klarar att ta 3 poäng, det tuffare blir det ju självfølgelig. Men det är klart, Djurgården är ju en bonusmatch för Östersund som läge nu. Har vi tagit poäng idag eller vunnit, så har det ju varit ren bonus. När du möter sådana lag som Djurgården, Elfsborg, AIK, Malmö, speciellt de här 4, de är ju, som jag har sett i hvert fall, allsvenskan klart mycket bättre än resten av lagen. Så här var det ju en bonusmatch, och det klarar vi ju inte idag. Så vi får ju inte gjort något med matchen som har blivit spelt. Vi må heller alltid se framåt mot nästa kamp, vi får inte gjort något. Restituera, träna gott, bra träningsvecka, bra taktisk ingång, och så är det bara att ge gas igen. För att det finns liksom inget annat att göra. Fråga Thomas här, du ser jättenöjd ut, men om man tittar på Djurgården förra säsongen och Djurgården 2021, Var har växeln petats i för att få ett bättre resultat? Ja, det är svårt att jämföra. Vi är ett bättre pressspel skulle jag säga. Och lite direktare i vårat spel. På gott och ont. Ibland kan det bli väl mycket direkt. Och det är som tränare i fred. Skönt att få försöka dra i bromsen ibland. Än att behöva piska spelarna att spela framåt. Det är svårt att jämföra med säsongen 2020, för den blev väldigt påverkad av pandemin och spelning för tomma läktare. Det kändes som en träningssäsong i varje fall första halvan av säsongen innan spelare och ledare och övriga började vänja sig. Men att vi är rakare och direktare och vinner boll oftare lite högre upp i plan, det är väl de stora grejerna som skiljer. Ni växlar ju lite grann där mitt på plan med i fjol 2 defensiva, i år lite annorlunda. Ja, men vi har väl spelat både 2019 och 2020, så spelade vi en del med en platt trea på mittfältet, men absolut oftast med 2 balanserande mittfältare och någon typ av 10 framför. I år är det väl nästan uteslutande 4-3-3, någon trebackslinje i någon sekvens av någon match och kanske 10 någon liten stund sådär. Men vi har hittat bättre roller för spelarna, bättre, vi har hittat fler. Det blir optimalt för fler spelare, det är väl det handlar om, därför vi spelar på det viset. Mange Eriksson till exempel har hittat en roll som passar honom utmärkt och så. Det har lite med vilka spelare som är bra form att göra. Just på Mange är det väl stor skillnad mot fjolåret? Ja, det är ganska vanligt det där. Några tyckte väl vi sågade Mange när han kom förra sommaren och sa att det inte var direkt vår drömspelare att få in just där och då. För att det var inte vad laget behövde just där och då. Men på sikt en fantastisk fotbollsspelare och fantastisk människa att ha i ett omklädningsrum. Garanterat en av de bästa lagkaptenerna i Allsvenskan. Han är otrolig på att ta ansvar för hela gruppen. Ja, vi är nöjda så långt. Tack så mycket. Tack till båda tränarna. Tack.